Nordnet Börsmåndag, välkommen. Vi befinner oss i ett potentiellt minfält på börsen. Vi är bara några veckor ifrån det tredje kvartalets rapportperiod. och Det är ju nu företagen börjar sammanställa sina rapporter för att skicka ut och då börjar man ju också se ifall det ekonomiska läget inte är lika bra som förväntat. Då måste man göra en vinstvarning. Och vi har redan börjat se några vinstvarningar. Dock ännu inte från stora svenska bolag, men även internationella får ju spilleffekt som faktiskt påverkar några av våra svenska bolag. Och det är vanligtvis så här några veckor inför rapportperioden som det dyker upp vinstvarningar, alltså när företagen behöver gå ut och varna för att vinsten kommer nog inte bli riktigt så som marknaden förväntar sig. Det är lite fri tolkning hur mycket det får avvika innan man behöver vinstvarna. Men det blir ju då naturligt när man nu sammanställer inför en rapport att man då också behöver gå ut och guida marknaden. Har nu inte för höga förväntningar för vinsten kommer nog att landa lite lägre. Och framförallt så tycker jag att det är viktigt att ha med sig det här nu, för såg vi under andra kvartalets rapportperiod så var det en ganska medioker rapportperiod. Det var inget jättebra, men det var inte heller någon större oro. Man kunde börja se lite avmattning i vissa orderingångar, men annars utöver det så var det inte någon jättepanik. Nu står vi här tre månader senare och vi vet att ekonomin håller på att kylas av och vi har även från internationella kollegor börjat få se effekter på det. Vi hade i veckan, både från den finska industrikoncernen Wärtsilä, som då framförallt mot marina sektorn meddelade att man såg en förvånansvärt svag orderingång. Man producerar ju motorer och andra typer av teknologi för marinsektor. Och då plötsligt eh, märker man ju att Alfa Laval har också en viss exponering mot den marina sektorn och fick sig en liten lätt nedgång under förra veckan. Vi ser Alfa Laval ut till vänster och Wärtsilä till höger i den grafen. Det var inte lika stort fall för Alfa som Wärtsilä, men likväl hög korrelation. Vi såg det även bland ståljätten US Steel som meddelade att man ser nu en mycket svagare efterfrågan på stål. Det här är ett tydligt tecken på avmattning i ekonomin och en konsekvens av den handelskonflikt som nu har legat i luften. Aktien föll kraftigt under förra veckan och detta fick ju även spilloeffekt mot svenska stålbolaget SSAB, som också föll. Nu vet vi inte ännu vilka bolag, naturligt tänker man ju sig i industrisektorn, där finns det kanske risk då för att man får lite vinstvarning. Men jag skulle säga att begränsa det inte till det där. Överallt där vi har haft hög tillväxt under många år nu, som skulle kunna försvagas, finns det risk att bolagen behöver gå ut med lite vinstvarning. Rapportperioden smygstartar lite nästa vecka, så att det är förmodligen nu och framåt. Det kan eventuellt dyka upp lite minor, lite vinstvarningar, så håll utkik för det. Och sen sist men inte minst, det enorma riskkapitalbolaget EQT kommer att göra första handelsdag under veckan. Närmare bestämt på tisdagen så är börsnoteringen klar och aktien börjar handlas. Nu vet vi inte ännu exakt vad intervallpriset blev vid teckningen, men det kommer att vara ett börsvärde på omkring 60 miljarder. Det här är ju en enorm notering. Går att likställa nästan med eh, Latour Kinnevik. Inte riktigt så stora, men det är inte långt därifrån. Så ett enormt stort bolag. P tal på cirka 30. Som sagt, beror lite på vad aktien kommer in på. Och man har faktiskt lovat en utdelning redan 2020 på närmare 200 miljoner euro. Men, varför det här kan vara viktigt att ha lite i bakhuvudet? Det här kommer att säga väldigt mycket om risksentimentet på börsen. Nu när det kommer in, är det en, en kraftig tilltro till bolaget, en överteckning– och vi får en god handelsstart, ja, men då är riskviljan fortfarande stark. Men om vi börjar se lite tecken på avmattning så skulle det kunna vara i en sån här stor, stor börsnotering. Så den kan vara riktigt spännande att hålla ett extra öga på under tisdagen. Och sen så får vi se vad resten av veckan bjuder på. Spännande, det kommer det garanterat bli. Jag tackar för mig, vi ses igen framöver.